Vi ska ta och titta på de här siffrorna i vår sista sammanvägning för året. Vi har fått hjälp av de här siffrorna från statsvetarna på Göteborgs universitet. Jag börjar med att gå bort till Moderaterna som har gått väldigt bra under hösten och vintern. De landar nu på 21,7. Om vi jämför den siffran med hur det såg ut för två månader sedan i vår väljaropinion så ser vi att det är en rejäl uppgång med 2,3 procentenheter. Vi snackar alltså om ett parti som så sent som i augusti låg på 16,2. Man kan också jämföra den här siffran med hur det såg ut vid förra valet. det senaste valresultatet. Och Då ser det inte riktigt lika kaxigt längre. Man har backat med 1,6 procentenheter, når inte upp till det, det valresultatet det sista med Fredrik Reinfeldt som partiledare. Om man ska titta på vinnare sen valet så är det snarare Centerpartiet det handlar om som har gått upp med 4 procentenheter och Sverigedemokraterna som har gått upp med 3,8. Mätningen visar också att vi har tre krispartier. Tre partier med opinionskris. Vi kan börja med Kristdemokraterna, långt här nere, stadigt under 4 Liberalerna har också gått trögt för, och här borta har vi regeringspartiet, Miljöpartiet. I vart fall över 4 i den här mätningen. Det är de knappast nöjda med. Om vi tar hela och den här mätningen då, och översätter den till Ja, Mandatfördelning i riksdagen, om det här vore ett valresultat. så så ser det ut så här. Ett ganska så stort övertag över alliansen i varje fall för de tre rödgröna partierna vilket förstås beror på att Kristdemokraterna inte skulle få några mandat om det här vore valresultat. Vi kan titta på de traditionella blocken också. Där ser vi att Sverigedemokraterna fortsätter att ha en vågmästarroll. Om vi jämför det här också med valresultatet –då kan vi se att de tre rödgröna partierna har backat rätt mycket. Vi ser att alliansen bara har ökat några tiondelar och att Sverigedemokraterna är de som har ökat kraftigt. Men de senaste månaderna då är det Moderaterna som har gått som tåget. Kan man väl säga. Ja, det är ju det. de har haft stora framgångar i opinionen som du såg här under hösten och vintern. Och så här kommenterar partisekreterare Gunnar Strömmer resultatet. Ja, men vi har haft en bra höst där vi har samlat ihop oss efter en ganska stökig tid. Och det har gett oss möjlighet att prata om vår politik som vi vet att många människor uppskattar. Och sen är det väl uppenbart att Ulf Kristersson har fått ett väldigt varmt mottagande som, som ny partiledare. Så det är nog flera orsaker bakom den här uppgången. Ja, vad tror du Anders? Blir det Ulf Kristersson som blir nästa statsminister? Jag tror att oavsett vem som blir statsminister så är det en snårig väg för den personen. Om vi då tar exempel Kristersson till exempel. Det handlar det väldigt mycket om vad alliansen kan göra. Vi såg till exempel de här siffrorna att alliansen har ökat några tiondelar. De rödgröna har backat med över tre procentenheter. Men alliansen har inte ökat. Partierna är olika stora nu. Vi brukar prata om borgerlig kanabalism att man tar ifrån varandra. Mm. Men Utifrån de här siffrorna, som, som du visade, hur tror du valrörelsen blir? Jag tror att det blir en tidig valrörelse. Man kan nästan säga att den har småbörjat lite grann. Jag tycker att man kan se till exempel att Miljöpartiet redan är igång eh, och det beror på att många partierna de måste bevisa sin särart. Alla vet att de små partierna måste samarbeta med större partier, men de måste också bevisa för sina väljare varför man ska rösta just på dem. Så att jag tror att vi kommer att se en tidig och sen så småningom så måste åtminstone Alliansen skriva ihop sig om något gemensamt. Och det är en bra bit kvar dit.